Lars-Göran, det där är ingenting som du har i din jättestora skivsamling i Vetlanda, va? Ja, jag har tre LP med Allan Edwall, så att det är väl möjligt att den finns med där också. Det kan det vara. Så det är inte bara gamla stenkakor du har? De flesta tror nog att det är på det sättet, men det är inte alls fallet. Jag har nog, när det gäller LP och 45-varv och CD, så har jag nog nästan lika mycket som 78-varvare. Så du har CD:n också alltså? Jajamensan. Jag tänkte fråga dig, vad tycker du om CD:n egentligen? Men... Den är ju både praktisk och framförallt ljudmässigt så låter det ju väldigt bra. Och håller bättre än 78-varvarna? Ja, i och för sig, va? Men 78-orna, de ska ju hålla dem också. Mm. Det är viktigt att man behandlar dem på rätt sätt. Mm. Hur länge har du hållit på och samlat? Själva samlandet kom väl igång någon gång kring slutet av 50-talet eller runt 1960. Men intresset har ju funnits betydligt längre. Sen du var liten eller? Ja, enligt mina föräldrar så började jag visa intresse för det här med att spela skivor och lyssna på musik. När jag var kring 3-årsåldern. Det kommer jag ju inte ihåg själv, men som sagt, det har de berättat. Nästan medfött alltså. Ja. Hur stor skivsamling har du? Störst i Sverige, privata skivsamlingar har jag läst. Men hur stor är den? Det påstås att det är den största privata, men jag tycker till att börja med att det är inte så viktigt hur stor samlingen är. Det viktigaste är ju att skivorna tas vara på, och för det är ju en del av vår kulturhistoria, och det är ju väldigt viktigt att det blir bevarat för framtiden. Men hur många är det? Tusentals, 100 000, vad är det frågan om? Ja, det lär väl vara lite över 100 000. Mm. Kanske mer, jag vet inte. Jag håller inte riktigt koll på det. Men du säger att det spelar ingen roll hur stort eller hur många det är, men rent praktiskt, du bor på 57 kvadrat. Ja. Hur löser du det? Ja, man är ju liten till växten, så att än så länge går det bra. Men jag har faktiskt en större lägenhet på gång nu, och det kommer väl att hjälpa till lite. Och hur ska det gå att flytta 100 000 skivor då? Nej, de ska jag inte flytta, för de är i en särskild källarlokal. Men mycket utav när det gäller LP och för tvärvarm och sånt, det har jag i lägenheten. Mm. Men du säger att du tycker om all möjlig musik och senare musik också, men skivor från Vetlanda, ändå som jag hörde, så är det ju det här 30-tals och Carl Gerhard, Ulla Billqvist och Sven-Olof Strandberg, de är det inte så? Ja, Sven-Olof Sandberg. Sandberg. Ja. Mm. Jo, det är väl det viktiga, men jag visste ju inte att det skulle bli så långvarigt som det har blivit. Mm. Jag är ju inne på 20:e året i sträck med programserien och har gjort nu ungefär 610 program. Mm. Hade jag vetat det från början så hade jag nog varierat lite mer och tagit mer utländskt. Men nu, det är bara svenskt du har att ta? Ja, svenskt och så norskt och danskt i någon mån. Mm. Kanske någon enstaka finsk också. Mm. Du ger ju en väldig PR för Vetlanda som du kommer från och som du är trogen och bor i. Ja, jo, jag är född i Vetlanda och jag trivs jättebra. Mm. Har du fått någon uppskattning av hembygden? Ja då, jag har ju fått stipendium. Som vadå? Jag är från kommunen i Vetlanda. Som kulturstipendiat? Ja, just det. Och från ett flertal andra håll också. Senast i Jönköping, landstinget. Mm. Plus en del andra grejer. Efter Sven Paddock, och jag har fått ett stort stipendium utav Stickan Andersson. Och du får mycket skivsamlingar, eller hur? Du får... Ja, det har blivit mycket. Det tänker jag på när jag hittar ut i sommarstugan och sånt där. Så det första namnet man tänker på är Lars-Göran Frisk. Blir du glad när du får skivor, eller får du dubbletter så att du har? Det är klart, man kommer ju aldrig ifrån att det blir mycket dubbletter. Mm. För att vissa sådana där storsäljare, de kan ju dyka upp i kanske 20 exemplar. Mm. Men det är alltid roligt att få nytt.
Och tyvärr är det ju så att en väldigt stor del av 78 varvsskivor som dyker upp i källare och på vindar och så vidare, de kastas bara i containrar. Mm. Det är ju så också att det är inte så särskilt många som har möjlighet att spela de här skivorna idag. Nej, du måste ju ha rätt grammofon också. Ja, visst. Mm. Och där sitter du, du lyssnar på skivorna hemma och jobbar på natten mycket. Ja, är det så? Det har blivit så. Varför då? Ja, till att börja med så blir det ju inte så mycket telefonsamtal då. För att det kan vara lite störande om man håller på med någonting speciellt. Och är det många som hör av sig till det? Ja, det är det. Mm. I och med att namnet står i telefonkatalogen. Och varför vill man då fråga dig? Du är oerhört kunnig i musik. Levande uppslagsverk. Ser du det som ett sånt? Nej, ja, det vill jag inte påstå. Men, om jag påstår det. Jo, men det kommer förfrågningar om allt mellan himmel och jord faktiskt. Mm. Folk slår vad, till exempel om när en viss låt spelades in och så vidare. Och det vet ju, du? Ja, en del kanske. Mm. Men du kan mycket fakta om dina låtar? Jo, visst. Det hör ju liksom till intresset. Mm.